Hej, Stiftelsen Tryggare Sverige träffade av miljöpartister Maria Färb. Så vi ska ställa några frågor angående brottsdrabbade och vad Miljöpartiet tycker om det. Är det okej? Okay? Ja, absolut. Då kör vi. Den första frågan är angående brottsskadelagen, brottsskadersättning. Det finns ju vissa som har varit kritiska mot att brottsoffer får sin ersättning väldigt sent. Och många får vänta flera år på sin ersättning. Vi i Stiftelsen Tryggare Sverige tycker att man ska kunna dela ut ett schablonbelopp till brottsoffer ganska tidigt direkt efter händelsen. Vad tycker ni i Miljöpartiet om en sån sak? Vi har också sett vilken väldigt skarp kritik som Riksrevisionen har riktat. Och därför ser vi att det är någonting behöver göras och är relativt positiva till att man skulle göra på samma sätt som man har gjort i Norge och Danmark eller liknande. Och kommer att kolla vidare på vad det egentligen är som vi exakt vill se ska göras. Absolut. Det låter jättebra, mycket bra. Den andra frågan vi har är gående barnen som går i skolan, barn och ungdomar som går i skolan och som är faktiskt den mest brottsdrabbade platsen i Sverige nästan om man tittar på barn och ungdomar. Hur tycker ni i Miljöpartiet, eller hur tänker ni att ni ska öka säkerheten och tryggheten för barn som går i skolan? Det är en jätteviktig fråga, för när barn går i skolan så är det precis som att gå på vara på ett arbete. Ja. Och de är också tvungna att vara där och är den större delen av den vakna tiden på dygnet. Och där tror jag att det finns flera saker man måste göra. Man kommer aldrig lösa problemen med mobbing i en handvändning eller något liknande. Men man kan genomföra förbättringar och se till så att man ökar lärartätheten. Så att lärare kan finnas och se vad det är som händer på raster till exempel. Jag vet att lärare är väldigt frustrerade av att de inte har någon sekund över ens att kunna se hur barnen mår och på den tiden som inte är lektionstid. Men också till exempel se till så att lärare har istället för bara en möjlighet att anmäla saker, kanske en plikt att anmäla saker också. Och sen så försöka göra skolan till någonting som ett ställe som man är stolt över. För att jag tror att mycket av skadegörelse och sådana saker handlar på något sätt om en frustration hos personerna som är där. Och man måste komma bort från det. Och där behöver man egentligen satsa på skolan och att eleverna också känner att man satsar på dem och satsar på deras framtid. Och kanske också se till så att skolan blir mer av en mötesplats även på kvällar och helger. Att kanske man kan ha andra kulturaktiviteter i skolan. För att på så sätt så blir det inte så öde när det inte går elever i skolan, utan det kanske är någonting som blir som en gemensam plats för hela byn eller för hela samhället att kunna vara på och kunna ta hand om. Men hur ska man ställa, vilken fråga och hur ska man ställa, liksom, kunna hjälpa barn och föräldrar som inte vågar gå till skolan där föräldrarna säger att skolan kan inte garantera våra barns säkerhet? Hur ska man ställa sig till de föräldrarna? Det är liksom en ganska viktig fråga. Har ni pratat vidare om en sån viktig fråga? Liksom? Hur ska man liksom sätta hårt mot hårt om man säger så? Alltså, nu är det ingen som har kommit fram till mig med just den frågan, men jag tycker att man måste självklart ta både elevers och föräldrars och lärares oro på allvar och se vad man kan göra. Men där tror jag att det är betydligt mer av att man kan ta hjälp av att ta in socialtjänsten till exempel eller ha samtalsgrupper eller överhuvudtaget samordna olika myndigheter så att alla hjälps åt för att kunna hantera det, snarare än mer övervakning till exempel. För det är någonting som jag inte är säker på att det skapar någon ytterligare trygghet eller egentligen ett bättre klimat. Du menar, ni tror inte på larmbågar och liksom säkerhetsvakter och låsta skolor? Ni tror mer på att fler människor i skolan? Jag tror snarare på fler engagerade föräldrar, engagerade lärare, engagerad socialtjänst eller engagerad polis för den delen. Och att man gemensamt hjälps till på det sättet. Tack så mycket. Sen har vi en fråga också här. Nu har det varit en del festivaler. Det var Peace and Love sista dagen idag. Min dotter åker hem idag. Och det har skett en del brott på Peace and Love tyvärr. Jag tror väldigt få har anmält det. För ungdomar vill inte anmäla brott. Hur tänker ni inom Miljöpartiet att man ska få brottsdrabbade människor att våga anmäla och att de ska få den hjälp och skydd som de behöver efter att de varit utsatt för brott? För många som kommer hem från Peace and Love idag tillbaka till sin kommun eller sin hemstad, de kanske inte ens har någon att prata med. Hur tänker ni inom Miljöpartiet att man ska göra det bättre för brottsdrabbade i Sverige? Jo, det är inte minst sexualbrott. Mm. Där finns det en väldigt låg anmälningsfrekvens. Mm. Och det är någonting som är väldigt oroväckande. Mm. Även om det har blivit bättre på senare tid. Och det är positivt. Och det har ju också blivit bättre i takt med att man har kunnat spela in förhör och liknande. Och vi vill att stödet till brottsdrabbade ska öka. Till exempel genom att man utvecklar sådana metoder. Men generellt så behövs är det viktigt med en
om vi tar sexualbrott som exempel, så det är ju såklart viktigt med en normerande lagstiftning. Alltså att man, genom vilken lagstiftning man har, så sänder man ut signaler om hur man ser på människor som blir drabbade av brottet också. Och där vill Miljöpartiet ändra våldtäktslagstiftningen till en sexual, så att den ändras så att det blir en samtyckeslagstiftning. Det vill säga allt sex som man inte samtycker till, det ska vara olagligt. Precis som vi enligt EU bör införa. Och som många andra EU-länder har också. Just för att samhället ska inte sända ut signalen att vissa sexuella handlingar är okej, fastän den ena inte vill. Utan allt ska vara, allt sex som man själv inte samtycker till, det ska inte vara okej. Utan man ska ha rätt i sin egen kropp. Och det är sådana signaler som jag tror är väldigt viktiga att samhället sänder ut till de personer som kanske kommer hem från Peace and Love, har blivit utsatta för något sånt. De måste känna att de har samhället på sin sida för att kunna våga anmäla. För det var ju 5 våldtäkter bara en kväll. Precis. Och sen är det massa som har blivit misshandlade och mordförsök och så, det är hemskt. Och hur ska man få föräldrar att våga skicka sina barn till sina festivaler om det ser ut som det gör? Och när de här ungdomarna inte får någon hjälp när de kommer hem. Precis. Fast jag tycker det är bra att ni vill säga att ni vill hjälpa liksom brottsoffer att våga berätta mer och säga mer. Och också ett ökat stöd. Absolut. Har ni övriga frågor eller någonting ni önskar? Vad önskar du som miljöpartist när det gäller brottsdrabbade? Har du några speciella önskemål som du skulle önska om du fick ganska fritt? Ja. Om man fick ganska fritt så önskar man ju såklart att man hade ett samhälle där så få brott som möjligt inträffade, så att det fanns så få brottsdrabbade som möjligt också. Men jag kan säga att främst önskar jag en politik som är grundad på kunskap och på forskning på det här området. Och att man på så sätt kan verkligen kolla vilket stöd som det egentligen är som behövs. För det är så mycket som är byggt på rädsla eller på fördomar. Och det tycker jag att vi borde ha kommit längre. Tack så mycket. Tack så själv. Tack så mycket. Tack.